fällande solnedgang är ju här. När det är skicklig röskevär så är det, då går liksom det kvitt över holmarna här. Om få år vill det vara möjligt att njuta dagen och utsikten utan frukt för kall vind och regn på Vibrandsøy. Då vill den första dagsturhytta stå klar. Ja, det är ett fantastiskt spännande projekt. Och med en så fantastiskt spännande plats som detta är, så pass mycket historia, och det är akkurat i den onden som vi önskar att dagsturhytterna ska vara. Och vi har ju också ett kriterium att du ska liksom se hemplassen, och det gör ju vi här. Vi ser både utöver och får den fantastiska naturupplevelsen, och så får vi sett hur samhället här är byggt upp med både boliga och industri, och ja, hur samhället här är byggt upp då. Jag syns att det här är en fantastisk spännande placering. Nu måste vi skritta upp lite grann och finna ut om vi klarar att få plats i land. Jag tror faktiskt att det ska gå, för det har så pass många kvaliteter detta område här. För här kommer vi upp på ett lite höjddrag, så får vi en sån fantastisk, ja, det är ju på många mått en stormhytte också detta här. Det är inte en hytte vi bara ska besöka när det är fint väder. Det är ju nettopp de dagarna när det är lite dåligt väder att den fyller sin funktion. Kunna sitta här med nettopp den här utsikten som en då har i den boken här. Och det piskar gott över skära som vi ser här ute. Konceptet blev startat i 2016 i det som är gamle Sogn och Fjordane fylke. Sedan har projektet bara vuxit i störrelse. När allt om få år är färdig vill det stå 85 hytter längs kusten till fri benyttelse. Vi hade som mål att vi skulle få folk mer ut på tur, oftare ut på tur. Och vi ska lägga till rätta för fysisk aktivitet för hela befolkningen. Och vad är det då som kan passa bättre att få folk ut på tur eller vara fysisk aktivitet än för exempel en dagsturhytte? Haugesund kommune önskar att sätta upp två dagsturhytter. Kommunen har valt Vibrandsøy som det första stedet. Det menar kommunaldirektör Simon Nesse är helt naturligt. Vibrandsøy nå trenger å bli brukt mer. Det er perla bare et par minutter fra sentrum. Og nå når Columbus har båt som går ut her, så det er flere, egentlig hele befolkningen bør ta seg en tur ut. Kanskje bruke en halv dag en dag på Vibrandsøy nå. Og da får de hytta de kan gå inn hvis det blir sånn som nå, litt regn og litt dårlig vær. Her kan dere så få dere utsikten til dagsturhytta. Vi anbefaler om å bruke opsjon på IT, fordi det er mange gode forslag i byheierne. Byheierne er en av de andre store perlene for Haugesund, og der er det mange gode forslag. Så vi mener at når man får plassert denne, så tar vi steget videre, og så begynner vi å utrede en dagsturhytte nummer to. Hvor den andre hytta skal ligge er foreløpig uklart. Nesse håper i midlertid at de nye hyttene blir godt brukt. Det er noe veldig fint med å komme seg ut på tur med unger, med familie, med venner. Og dagsturten er med å tilrettelegge for det, sånn at du har et mål. Det er en plass du kan gå inn og søke ly, og hvor du kan oppleve noe. Så jeg tror dagsturten er en veldig god teknikk for at folk skal finne gleden i å komme seg ut. Mot ut på tur aldri sur, det passer kanskje godt da? Det passer veldig godt, og det passer også. Det er jo noe som heter, det finnes ikke dårlig vær, det finnes dårlig klær. Men her er det jo ekstra godt å komme ut på tur når det regner, fordi at her har du en plass å gå inn da.